Ja, Anton Karlsson är en av de tuffare i svenska landslaget. Vad tyckte du om nivån på matchen idag? Ja, men jag tyckte det var en bra nivå. Lagom? Absolut, ja, men vi visste innan att de skulle smälla på och köra över oss lite. Det gjorde de ju sist med, så vi var beredda på det. Vad tyckte du om stämningen i hallen nu då? Ja, det var sjukt bra faktiskt. Det är grymt att spela inför sån här publik. Riktigt bra tryck. Vad tar ni med härifrån? Att det är en seger liksom. Att vi vinner gruppen, det är väl det. Vi får njuta av det här ikväll och sen lägga det bakom oss. Det finns viktigare matcher här framåt. Robin Ilsberts seger mot Finland slut. Ja, det var skönt. Och stark moral att visa att vi kan vända. Vi låg under med 2-0 där och skönt att vi knyter ihop säkert till slut. Det ser ut som när det var lite svårt att få igenom skotten. Ja, de är tajt och ligger högt upp. De har väl scoutat oss och vet våra styrkor och vad de ska försöka täcka bort. Och en del är väl skott bakifrån. Och, ja, det var lite svårt att få igenom idag. Hur viktig var den här segern? Ja, jag vet inte. Det var ju skönt att vi vinst är alltid viktigt. Men sen, vi får njuta lite av det här ikväll. Men sen lägger vi oss där bakom oss och vi har inte vunnit någonting än. Ja, Rasmus Enström, seger till slut. Ja, jämn match och riktigt rolig match att spela. Fysiskt var den, men det var skönt att vi vann. Men det kommer viktigare matcher framöver. Fysisk match, säger du. Du var till och med utvisad själv. Ja, jag vet inte för vad. Jag försökte ta min klubba och putta bort den lite, men skönt att de inte gjorde mål då i alla fall. Och du fick sätta det viktiga 3-2-målet. Hur kändes det? Nej, men det var såklart skönt. Jag får förtroendet i powerplay och 6-5 och vi ska ju leverera där och det är skönt att vi började hitta det till slut. Vi slog ett publikrekord här ikväll också, 10 000 mer än det. Hur var stämningen tycker du? Nej, det var fantastiskt. Det är jättekul att spela inför den här publiken och vilket tryck det är. Det är bättre än bara på hockeymatcherna och när landslaget hockey spelar, så där slår vi dem på näsan hela tiden. Det är så jävla härligt. Ja, Alexander, du spelade forward idag. Ja, det blev så. Emil Johansson fick en liten febertopp, så att då flyttade de upp Stenberg på hans position och fick jag gå ut på höger forward och Svan tog min vanliga position då. Så att, nej, men det funkar bra. Jag spelar mycket forward i min karriär och jag har gjort det tidigare i landslaget, så att, det är inga konstigheter. Får man tänka något sätt lite annorlunda? Ja, det är klart. Man får ju röra sig på lite andra ytor och man kommer längre upp i banan än vad man gör som center, så att... Men det är inga konstigheter. Som sagt, jag spelar mycket forward, så att, det är inga problem. Om du är tvungen att välja, vad väljer du? Nej, men då är det självklart center. Det är min ordinarie position. Så att, Du grinade lite illa där i första perioden. Vad hände? Ja, jag fick en smäll på ett litet oömt ställe. Så att, det gjorde otroligt ont där ett tag, men det gick över. Det känns bra nu. Vad säger de finnas fysiska spel? Nej, men det är ganska väntat. Vi stötte på det här redan senast i EFT borta i Finland och det känns som finnarna bygger mycket av sitt spel på att försöka förstöra för oss, så då ser det ut så här. De kör väldigt fysiskt och försöker få oss ur balans, så det är viktigt att man håller upp huvudet och inte, annars kan det bli en skada. Var ni rädda för det? Nej, alltså vi var så inställda på att det skulle se ut så här, så att vi snackade igenom det innan att man skulle vara beredd när man fick bollen, att man skulle hålla upp huvudet och kolla vart de kom, så att. Hur mycket betyder den här segern inför en eventuell final? Ja, men vi får väl ett psykologiskt övertag tycker jag, men så mycket betyder det inte egentligen kanske förutom det då, men ja, vi har mycket kvar att ge tycker jag och det är alltid skönt att slå finnarna. Johan Samuelsson, vad tycker du om matchen idag? Det var väl lite som vi hade förväntat oss, att det skulle smälla på bra där ute och var lite krig så här i 60 minuter. Sen är det skönt att vi visar upp lite en härlig moral i laget och hämtar upp 0-2 underläge till 5-2 till slut kanske. 6-2, 5-2. Du som kapten sköter ju snacket med domarna. Blev det mycket sånt idag? Någon situation. Det var väl två gånger kanske. En gång nu när det var 25 sekunder kvar och någon gång i första perioden. Men nej, annars är det väl som vanligt. Liksom, det blir väl någon kommentar vid någon situation sådär från dem och från mig, men inget mer än så. Så tycker jag ändå att de satte en nivå i första perioden och höll den efter det. Du själv åkte på en smäll där, vad hände? Jag tror att det kom upp, att det kom någon bakifrån och sen så flög jag in i Rickis knä. Sen hur det såg ut, det vet jag inte. Det kändes... Jag tror att domarna uppfattade rätt. Vi får se nu på reprisen efteråt. Det var bra i alla fall och det är det viktiga. Hur nöjd är du med dina mannar efter den här matchen?
Självklart jättenöjd. Alltid när man vinner så är man ju nöjd. Sen får vi väl se nu vad vi kan ta med oss och se vad vi kan förbättra från den här matchen.